Viktor och Max som är här och gör ex-jobb hos oss. Tjena grabbar. Tjena. Vad håller ni på med då? Jag håller på att jobba med ex-jobb. Okej. Okay. Fast det här känner inte jag igen. Nej, vi tänkte vi slänger ihop ett annat ex-jobb först innan vi börjar med vårt egna. Oj då, men kommer det vara klart? Det är klart till lunch.